Ja, Christian, lördags var det match mot Braga. Om vi börjar där så slutar det 3-1 till slut. Hur ser vi din syn på matchen? Jag tycker vi har en bra match och kasserar de 3 poängen på ett bra sätt i slutet ändå. Det är klart att i ett skede där vi skapar ganska mycket målchanser denna matchen, till skillnad från vissa andra, där vi har haft ganska dominanta i spelet men haft kanske svårt med det absolut sista att få dit bollen. Jag tycker ändå till slut att vi vinner matchen välförtjänt och gör 3 mål framåt. Släpper in ett på en straff som också bjuder in dem i matchen när det blir lite såklart. Det är små marginaler och Brage har ju också gjort sig erkända för att komma igen i matcher och gjort mycket mål på sista tiden. Så det var bra vi kunde rida ut den stormen, men jag tycker ändå samtidigt att vi är det bättre laget och vinner matchen välförtjänt. Och nu bara några dagar senare här på tisdagen så är det match igen, en bortamatch. Tuff sådan mot Helsingborg. Hur har dagarna från senaste matchen sett ut i den här? Mycket återhämtning såklart. Det här är nog rekord för mig själv i alla fall när jag står som tränare att spela med den korta varseln igen. Vi hinner inte göra så mycket. Det är mer att återhämta sig och göra kropparna redo för det som ska göras ikväll. Så det har varit en bra resa dit. Om man ser till senaste mötet lagen emellan här på Vångavallen i somras där i slutet på juli så var det väl kanonväder i första halvlek och sen blev det ett ösregn i andra och lite olika typer av skeenden i matchen också där. De bytte ju lite skepnad där. Vad förväntar du dig av matchen ikväll? Jag tror ändå det kan bli något liknande. Det är det vi såg i första halvlek här. Så länge det är lika och 0-0 och tillknäppt, inte så mycket målchanser. Det var väl så det artar sig. Sen får vi ett mål i början på andra halvlek och det sätter väldigt mycket prägel för fortsättningen i den här matchen. Vi kan ligga och mer flytta laget bra defensivt, får väldigt många bra kontringsläge. Får också utdelning för att göra tvåan och sen flyter det på därifrån samtidigt som HIF vill framåt. Så jag förväntar mig nog något liknande idag, men vi är tillbaka på, eller vi är på deras hemmaplan nu och då tror jag ändå de kommer vilja försöka ta ett större initiativ i matchen. Kör hårt. Tack så mycket.